Det var midsommarkväll i Jämtland. Och det var alldeles stilla. Himlen och fjällen och skogarna speglade sig i det klara vattnet. Och solen, solen ville aldrig gå ner. Det här är sjön. Det här är ön. Det här är landet där allting kan hända. Ska du ha kaffe? Ja, tack. Gärna det. Åh, vad skönt. Du? Mm. Har du tagit in några blommor? Nej, jag tänkte göra det, men så var det så mycket humle i de där söta vita nypomlorna, du vet. Så jag nöjdes inte plocka in dem. Mm-hmm. Det är mycket humle nu. Ja, det är det. Och söta. De är söta. Mm. Har du tänkt på att humlen har en sån där liten... liten päls på ryggen. En brun, varm päls där som kanske känns skön att ta i. Mm. Du har ju varit och tittat i barnkammaren. Mm. Camilla sov som en stock. Klockan är ju 11, men vet du vad pojkan är? Är hon 11? Ja. Ja, det är ju midsommarkväll och det är ljust då. Vilken ljuvlig kväll. Tack för sockret. Tack, tack. Humla. Ja, tittar jag. Sugen på socker antagligen. Där får du lilla humla. Och lite saft på det vore väl gott så det blir sött och fint. Du är törstig också, ja. Ät nu då. Han verkar hungrig. Mm. God mat här. Jag ska bara kolla hans varma bruna päls. Mm, vad mjukt och fint. Äntligen. Äntligen ska jag få leka. Takna små gull. Åh, vad liken vad de ser god ut. Åh, vad fin han är. Oh. Mitt hjärta pinglar. Jag måste känna på det. Hej. Yeah. Dunderklumpen. En dummen tror att den där näsan är en morot.
utan roren. Det vill jag ha. Åh, en sån fin björn. Det ska jag blåsa liv i. Nu föddes jag och jag är jätteglad. Men säg, vem är du? God dag. Oj, du var en god liten krabat. Har du för stora byxor? Jo då, dansens blir rolig han. Kom du prickbyxor. Tänker han skela oss? Om jag inte fryser mycket om armarna skulle jag klättra ur den här korgen. Åh, nej men se, lilldocka, du får rum här i kanten. Kom, så får du sova här nere över kanten. Jag vill inte. Jo, kom nu för att sova här i kanten. Nej. Huva. Jo. Nej. Jo. Jag vill inte. Jo, men snälla du. Kom nu. Annars må ge tvingda med armkraft och ge stärke. Huva lygen. Jag vill ha godis. Ja, det ligger nybakat tunnbröd längst ner i kanten. Nähä, gör inte alls. Jo, det är sant. Det tror jag inte. Jag kan väl titta efter då. Åh! Jens! Vi ska sova nu, Jens!
Hej, lilla humlan. Var bor du någonstans? Bor du i en blomma här i skogen? Nej, jag bor i Skåne egentligen, men jag har flyget fel, alltså ledes. Du, humlan, flyg upp och spana efter Jens i det bussi. Ja, här får man minns annars lite, men okej. Jag hänger väl med dig här, här får man ju så söt och god mat. Vilken båt! Jag som blir så sjuk bara när jag dricker vatten. Chefen! Jag har sett dem. Jag såg en mystisk båt med skumma figurer. Och Jens på en flotte med en killing. Och de jagar varann över sjön. Följ mig, chefen. Okej. Det ska hända mig. Jen! Kom nu! Jen! Vänta! Jen! Jen! Vem är du? Ändå menar att han är jultomten, att vi är julklappar i hans säck. Lyckligt är barn som får mig. Jag vill ha glass. Jag vill. Köpa glass i skogen. Hallå, pannkakan. Det här kan bli farligt. Jag vill han kanske åt mina brallor. Utan mina fantastiska brallor är jag värdelös. Jag vet precis vad vi är. 150 grader mot nordväst eller nästan tvärtom. Jag stoppar en sån här värmometer i mun. Och jag ser att pulsen är 2 miljoner grader. Och jag är inte klok. Men vem är du som bär på det tokiga gänget? Du är rolig, men. Vem jag är. Jo, det ska jag berätta för dig. Det är Dunderklumpen
vi från Dunderklumpen. Det är ett jämtländskt fjäll. Och varenda kväll, fast jag var så snäll, var jag så ensam. Och när jag var ensam, då dansade jag på det här viset. Ensam Dunderklumpen sjung på henna stumpen. Aldrig lekt med någon, därför blev jag sån. En sorts vagabond, nu har jag tagit det. Och varför jag har TG, det är för att få vänner. Hörde, får jag dans med dig, lejonet? Och med dig att åka. Men vem är du? Men vad har du gjort i hela ditt liv när du var ensam? Ja, men då ska jag ta och tala om. Men först må jag ha en orkester. Pelle Gnillot, du kan väl spela munspel? Och Docka, du kan spela spindelväv. Ja, och en dummen, han kan spela hammar och spik. Och lejonen, du får spela på såga. Bravo, lejonen, bravo. Ja, och själv spelar jag på stubban och så dansen. En, två, tre, fyra. Jag är 42 år gammal. Men jag kom ihåg när jag var 2 år. Och 10 år och 32 år gammal. Har du förstått? Jag så inte det. Jo, jag men att jag är all de människan jag hade varit det för. Ja, ibland. Då känner jag mig som en ettåring. Och då gör jag sonen. Och ibland. Då blir jag fnittrig som en femåring. Och ibland. Då kan jag vissel som en treåring på det här viset. Och ibland, då kan jag bryta en gren som en 30-åring. Och ibland, då skjuter jag med slangbälla som en 10-åring. Och jag kan ryta undan gubbar som en 40-åring. Och jag kan leka med nalle. Och jag kan slåss med björn i skogen. Har ni förstått nu då? Jo, jag men, jag är all dem jag har vet förut. Ja, sån var jag när jag var ensam. Jag lekte med mig själv. Femåringen inom mig, han blev som 40-åringen. Ja, jag var 42 olika människor. En för varje år jag hade levat. För jag var så ensam. Men nu har jag ju er och är aldrig ensam med aldrig. Med Dunderklumpen skaka glatt på gumpen. Spela på någonting. Allting genomkring. Låter någonting bli glada stubbar. Känner du dig trumpen? Lek med Pilt. Jag är den flygande skånska polishumlan. Kan du gå på 2 händer? Jag kan gå på 1 hand. Jo, man skulle ha blivit polishelikopter egentligen. Humlan anropar chefen, humlan anropar chefen. Här är han.
chefen. Hej, Humlan. Har du sett något? Ja, det har jag säkert. Och det hållet? Nej. Alltså det. Ja, hej då. Chefen, nu får du allt rulla på kuttingen. Vänta. Titta på det här trädet här. Här ska ni få se på världens cirkusartist. Ja. Vad ska ni göra, Dunderklumpen? En dummen vill hänga med. Nej, en dummen. Nej, det vill han inte. Hörde ni? Var det någon som ropte? Varifrån kom det? Jag orkar inte springa längre igen! Stanna! Lejon, hör bra! Det kom därifrån! Då går vi dit. Vi flyr över kärna. De får in kom i kapp oss. In i kärna. Henen finns det mycket fisk. Höga, höga. Harr och storöring. Och vad det är vackert. Men nu, mina barn, nu har vi bråp. Kan ni se en stock någonstans? Ja, men Pelle Gnillot, du står ju på en. Den tar vi. Ändå män känner att själv suger. Det var en gång en sjöman med mössan käkt på svaj. Hans namn var Axel, ändå männeman med randig blåkavall. Snälla en dummen, tyst nu. De som jagar oss får inte höra. Visk, Perre. Thank you.
De hinner kappa oss. Ska jag inte få lek mer än länge. Nacka, jag har fått napp. Vad i fridens namn är det du? Och underbart. Och skattkista har du med. Men nu blir det brått. Snälla Dunderklumpen, jag vill ha en glass. Jag vill nu. Han som aldrig brytt sig om pengar förut. Jag ska ta skatt i kistan. Det blir lätt. Hemska pengar från himlen. Hitt dom hemska pengar. Vill du ha mycket hemska pengar? Henna ska du få hemskt mycket med hemska pengar. Jo, så henna till. Ta du, det är dina pengar. Ja. Så mycket som vill. Tackar. Upp med allesammans och hjärt till att plocka pengar. Hela skogen är full av pengar. Nu ska du få presenter allesammans. Jag har en
redan plockat 25 000. Hörru, dockan. Jag fryser om armarna. Plocka åt mig nu. Är det leksakspengar det här? Eller är det på riktigt? Jag har plockat 4 liter sedlar. En dummen tror att det här är bär. Och kokar sylt på pengarna. Dunderklumpen, nu kan vi köpa allt vad vi vill. När vi kom till stan, ska vi köpa... Ja, du ska få i glassdom. Ja, vi ska köpa en hel kolafabrik. Skattkista. God morgon, galningar. De hör mig inte. Jag springer fortare. Nej, jag springer på 4 minuter. Hörde du, apropå, vet du vad? Hur långt kan du kasta den där sten? Stiligt! Bästa kast med sten jag sett. Tror du att jag kan kasta längre? Jag kan bara kasta så där långt. Hur högt kan du hoppa jämfota? Jag sett. Tror du att jag kan hoppa högre? Du vann igen. Titta! Jag hittar 2 mackor med leverpastej. Du får äta en om du lovar att grissa ner dig. Inte grissa ner, men menar väl tant? Tant?
Jag heter Blomhåret. Nej, om du lovar att grisa ner dig. Bergis? Jag lovar, Bergis. Torka dig på armen och torka armen på byxa och låt bli att tvätta dig. Kan du vissla? Så här kan jag vissla. Som musik är ditt skratt. Som musik! Åh ja, nu är du glad. Vad är det som har hänt? Någon har tagit skattkistan. En dummen och Lejonell. Och Peregrinot och dockan. Sen kom det en kott, knottsvärm och jagade mig. Och så kom jag hit och nu hittar jag aldrig de andra. Visst gör du det. Kom, vi frågar Bracco. Han som rinner och stänker. Han som donar där. Vattenfallet. Kom. Han vet mycket. Och jag kan tala med Vattenfall. Vänta här. Vattenfall, hur mår du? Vad sa du? Jag hör inte för jag donar så mycket. Vattenfall, hur mår du? Ja, så, ja, jo, jag mår bra, tack. Hur mår du då, Blomhåret? Det är härligt men svårt och vått att sjunga med vattenfall. Jag blir så törstig när jag ser dig. Här blir du. Jag får smaka lite på det. Ja, varsågod. Är jag inte god? Jag är god. Ta det. Känner du Dunderklumpen? Va? Dunderklumpen. Vattenfall. Var är han? Vem? Vad sa du? Jag har fått vatten i öronen. Va? Jo, alltså Dunderklumpen. Dunderklumpen. Ja. Säg mig. Vem? Jo, men tala om Vattenfall. Var är han? Dunderklumpen. Ja. Ja, luta dig närmare ska jag viska. Han har dömt mig för Dunderklumpen. Ja, men sitter vi fjällen. Ja, ja. Det är härligt men svårt och vått att prata med Vattenfall. Hej då. Va? Hej, sa jag. Vadå? Du, jag sa förlåt. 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 Lilla söta. Blomhåret. Fin sång. Titta ut över världen, får du se. Där! Där är Dunderklumpen och dina vänner. Och där! Där är din pappa med en humla som letar efter dig. Och där!
Där ser du en som heter Enöga. Han cyklar där och han har tagit skattkista och har gett Dunderklumpen en massa falska pengar. Åh, titta! Enöga sticker ut på en timmerno. Jens. Han finns på timmenoten där borta. Timmenoten? Sno dig på, chefen. Han ligger om båt nere vid stranden. Vacker pappa! Vacker pappa! Nu gäller det om din pappa kan gå i kapp timmenoten och ta tillbaka skattkistan från Enöga. Heja, Beppe! Det där klarar inte pappa ensam. Jag måste hjälpa till. Jag vill skynda dig nu. Och lycka till! Din pappa väntar på dig. Och borstra med den där killingen nu. Och hur du? Prata inte, skynda dig! Det är skattkistan! Åh, vad grusamt de kom visst i kapp med. Åh. Fortare, pappa! Fortare, pappa! Fortare! Där är en öga! Fortare! Jag orkar inte! Nu, fortare! Titta såna tjafsiga tokar. Nu kan du vara säker igen. Och Lejonell och dummen. Nu steg vi hem mot mig till. Ja.
Jens, vänta ett tag. Du, Jens. Du och killingen och Malte springer åt det hållet, va? Och jag och humlan åt det hållet. Och vi ses sen i Jorm, va? Nu ska vi hitta skattkistan. Hej då! Hej då, lycka till! Så det klack i berga. I dundervattnet som är det av dundrunder. I dundervattnet som är det av dundrunder. Vet du en sak? Jag ska aldrig somma i hela mitt liv. I Malcoma är det alltid laj. Ti för två, en jo för mig. Båten! Så här ska det vara. Vi är rika i hela världen. Höj nu rösta så det klack i bergen. I dundervattnet sjunger vi av levande varelser. Nej men stanna inte. Kom närmare. En dummen tror att det tyst kan prata. Ja, men det kan jag. Tyst! Vem är det som pratar? Det är jag. Är det du, Pelle Knillot? Nej, det är jag, huset. Vet du en sak? Det är huset som pratar. Är vi inne? Det är bråttom. Vi måste skynda oss på. Nej, men snälla, stanna. Ingen har varit här på 100 år och pratat med mig. Jag är så ensam. Ja, kom. Kom du. Välkommen. Precis så där skulle en domen göra. Men fortsätt då, Lionel. Är du feg? Öppna dörren! Ristar ball. Knows just how I love. Sweet house, just you. Oh, vad härligt. Hörde någon gå in och stamp på golvet. Lionel, är du feg, va? Ja, så här ser jag ut. Är det allt jag har haft som sällskap? Så välkommen och stamp på golvet. Det var så länge sedan. Jag kom in, du och... Häng med nu, Lionel! Vad många som kommer. Viken i botten. En dummen tror att det finns lejonsylt här inne. Är det lejonkonserver i järnbulken? Du är ju dummare än ett par gamla brallor. Öppnar burkar i båda ändarna. Jag visste inte att konserver kunde prata. Kära konserv. Jag ska hjälpa dig.
Vad lycklig jag är. Eve, kan ni konserver i den här burken? Kära konserv, jag ska servera dig med kokt potatis till Dunderklumpens middag. Vad roliga de är. Hus i hela världen. Höj nu rösta så det klack i bergat. I Dundervattnet kommer det. Av Dundervattnet. I Dundervattnet kommer det. Av Dundervattnet. I Jorm blir glädjestorm. Prickiga brallor. Men kom nu, nu springer vi ifatt de andra. Men stanna, spring inte ifrån mig. Thank you.
Kom hit, får jag berätta för dig vad som har hänt med mig. Jag var inte rädd. Kom närmare bara så ska du få höra. Är det verkligen du som pratar? Jo, jag kan prata. Ett hus som kan prata? Ja, just det. Jo, men kom närmare ska jag berätta varför. Ja, jag kommer. Jag har varit övergiven i 100 år och kunde jag inte prata och locka in dem som kom förbi så skulle jag alltid vara ensam. Men... Jaså, är det därför? Ja, eftersom jag kan prata så ska jag berätta för dig vad som har hänt alltså. Dunderklumpen och hans vänner, de har varit här och de dansade och de stampade i mig. Men rätt vad det var så började det brinna i mig, va? Och då blev de rädda och gav sig iväg. Åt vilket håll sa du? Ja, de sprang där bortåt. Åt det hållet? Ja. Ja. Jag sticker då. Hej då, vi ses. Jag kommer tillbaka någon gång och pratar med dig. Hej. Ja, men gör det. Kom tillbaka. Ja, kom tillbaka. Kom ihåg att du har lovat att komma tillbaka. Varför börjar huset att brinna? Vad månne enöga där? Det var ett jättefint hus. Jag släckte elden. Jag räddade huset. Jag slog av dem en halv melon att det var enöga som tuttade på. Nej, vi må skynda på. Kom fort och kom ihåg vad jag har sagt. I dundervattnet dundrade av dundrunder. Ja, men vet du vad? Vi räddar ju huset. Kan vi inte få lite kola? Snälla. Nej, jag har inga kola. Vi har brått. Kom nu. Om jag får skattkistan, då kommer jag. Nej, inte nu sen. Nej, nu. Nu vill jag ha det. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Skynda va. Jag får aldrig någonting. Ja, ta den då. Men hon tog den inte. Nu är det min tur. Bralloroppa, kocka. Enöga. Vad ska han göra? Han tar av sig hatten. Ska han tvätta håret? Se upp hela världen. Nu går världens modigaste lejon till anfall. Oj, dig mitt gällon. Nu vill jag säga dig en sak mellan fyra, jag menar tre ögon. Ge dig. En domen tror att enöga inte alls tänker ta skattkista. Jädran anacka. Han knyck skattkista. Cyklar iväg. Hör nu fort. Vi må följa efter. Vänta. Stanna. Brallor och pannkaka. Vänta på mig. Vänta på mig. Vänta på mig. Gåsen i botten, man. Se upp för rikerna. Växla till trean. Sätter vi ratten och tuta och kör. Kör
Schyssta prylar och raka rör. Formel 1-loppet rasar vidare. För Sören, man. Där cyklar ju en öga. Gasa på! Ratta vänster. Ratta höger. Se upp, där är skogen! Bromsa! Aj, oj, oj, oj. Du har inget körkort, va? Se upp, här kommer jag. Jag sticker dig. Jag tar den! Kolla! Jag tog den! Flygande spaningspatrull i väg och jagar ensam. Oho! Jens! Hallå! Jag ser inte en kotte i den här skogen. Sån humor man har, det är inte klokt. Men vackert är den! Hallå! Jo, det är den. Ge dopparen på i kärn. Ge tro, ge ryser, gudskelov att solen lyser. Och lyser. Jätten Jorm går lycklig mitt i midnattssolen. I solen. Ta rätt. Dansteg tusen över halva jorden. I solen. Nu kastar jag glatt min hatt och ser på världen. Den är vacker, jo det är den. Mitt land är så ljust och fint. I midnatt solen ser på göken, jo nu går den. Flöt på då! Sätt dig någon annanstans och kraks! Malte, titta! Kan du se vem det där landskapet är? Titta noga! Var inte rädd. Det är bara jätten Jorm. Han är så snäll och han tycker mycket om att bada. Alla sover. Vad konstigt. Thank you.
Vem är det som tycklar på mig? Nu ska vi över sjön och sen upp i fjälla. Där bor jag. Hallå! Försvinn inte! Vad ska jag göra med en hän? Vart tog skattkistan i vägen? Den ramlade ner på jorden någonstans. Men vad ska jag göra med enögan här? Ska jag kasta bort den? Sätt den på en öde ö! Jo. På en öde ö i en sjö. Men där vill jag inte bada sen. Jo, en ögon. Hej då. Nu går jag och lägger mig igen. Sin hitta Jens och dockorna och skattkistan. Så som vi schabblar, jämt. Skepen och humlan, aktiebolaget, schabbel och schabbel. Det är vi det. Kan du ro då? Jorm satte enöga där ute i sjöröken och... Tyst! Är det inte Beppe som ropar? Jens! Ta med dig killingen och leta, Jens. Malt och jag, vi bevakar stranden. En miljon 500 000 1 miljon 905 000 1 miljon 906 000 1 miljon 907 000. Du, Schwabbel, har vi inte kommit vilse? Men, du, Schwabbel, var är vi då? Vi är precis här. Grepp! Och kabras! Klocka står i! Sakta nu! Jag vill ha en glass! Gira babor! Vi har en nått land. Ja, en av oss har telegnil upptatt.
för allt som finns. Tack för himlen, tack för kväll, tack för vinden, tack för fjäll, tack för allt jag ser, tack för allt som sker. Jag har det så bra. Jag har det så bra. Så bra. Har tant slagit sig? Om ni vill lyssna. Jag heter Elvira Fattigan. Jag ser att ni jagar Enöga. Jag känner han sen gammalt. Han är inte elak. Jag ska berätta sen. Jag vet var han bor. Han bor i en koja där uppe på fjället. Jag kan följa med och visa vägen. Mot fjällen! Hjälpa Jens där borta! Ja.
Vad är jag? Du måste hjälpa Jens där borta. En öga har tagit världens bästa björn. Ja, ni kan då trassla till det. Stopp! Rör han inte. Gör han inte illa. Jag ska tala med han. Men varför du som är så gammal? Jag går. Jag vet. Låt mig vara i fred! Annars kastar jag den här björnen ut för fjället! Brallor och pannkaka, vad ruskigt! Tror Elvira fattigan klarar det? Jo. Men om hon ramlar? Nej, du är född på fjället. Jens! Du vet att jag kommer! Var inte orolig! Jens, jag kommer! Jens, ska jag fixa allting, Jens? Hej, var var det? Hej, var jag var? Jag letar efter dig, Jens. Pappa, nu måste vi hjälpa Pellegrino. Ja, visst. Titta, Elvira går ensam upp till Enöga. Tror du han är farlig? Vi smyger oss närmare. Kände jag Enöga ända sen du var pojk. Du hade alltid varit den snällaste och godaste av alla människor. Du tyckte om alla människor, alla djur och natur och berg och sjöar och skogar. Du tyckte om allt. Allt tyckte du om, inte sant Enöga? Och en dag mötte du en människa som bara ville ha pengar. Som bara tyckte om pengar. Ingenting annat än pengar tyckte han om. Och du blev så besviken. Du blev så ledsen. Blev du inte ledsen då, Enöga? Och sen mötte du flera människor som bara tyckte om pengar. Som inte älskade något annat än pengar på hela jorden. Och då var du ännu mer ledsen. Ja, visst är pengar viktigt. Visst, det är de. Men viktigast är människorna. Människorna och djuren. Och naturen. Och friheten. Friheten som finns här. Glädjen. Nu är du fri, Pellegnilot. Men du trodde alla var elaka. Och du ville hämnas och vara elak tillbaka. Därför skaffade du dig en sedelpress och gjorde falska pengar. Kastade de falska pengarna över människorna för att de skulle bli galna. Eller trampa ihjäl varann när de fångade pengarna i luften. Var det inte så? Och en dag såg du skattkistan. Och lurade Dunderklumpen och hans vänner med de falska pengarna. Du ville ta ifrån honom skattkistan. Du var arg för han ville ha skatten i skattkistan. Elvira fattigan klarade aldrig. Tänk om jag hade fått gå. En dum män tror att det här är en dröm. Och nyper sig. Aj! Det är ingen dröm. Och nu ska vi öppna skattkistan. Ser du Enöga, skattkistan innehöll luft. Frihetens luft. Den här luften. Luften som vi andas. Du förstår Enöga, min vän. Dunderklumpen tog ett barns skattkista. Och du vet väl vad ett barn har för skatt. En liten fin sten. En liten vacker.
vacker blomma. En liten fågelfjäder. Och glädjens luft som blåser sakta, sakta omkring oss. Men inga pengar. För du behöver inte vara besviken eller ledsen. Gråter han? Jag tror inte han är så elak egentligen. Gråter han? Ja! Av glädje! Elvira fattigan! Har du kista? Ja! Men det fanns inga pengar i den. Va? Inga pengar i den? Inga skatter i den? Det fanns något finare än pengar. En liten fin sten. En liten vacker blomma. En liten fågelfjäder. Och glädjens luft som blåser sakta omkring oss. En liten vacker sten. En liten vacker blomma, en liten fågelfjäder och glädjens luft som blåser sakta och gör alla glada, glada, glada och blir till en vind, glädjens vind, lyckans vind, lyckans vind. Och du där blir glad, han blir glad, jag blir glad, du blir glad. Du glädjens vind, kom blås på mig, kom blås på fjäll och älv och ås, blås jorden kring. Du glädjens vind, kom blås, du glädje vind. Torka tåren på min kin. Som glädje visste jag inte att det fanns. Jag pressar aldrig sedlar mer. Nu gör du bara blås. Lever mina sol av hjärtat stora fröjd gunnås. Fulla skratt, jättesnatt, så hittar jag nu blås.
Var är skattkistan, Jens? Mm. Du, pappa, tänk att Dunderklumpen gjorde dockorna levande. Ja. Ser du? Solen går upp. Vi är snart hemma. Ja. Hörde ni? Var det någon som ropte? Varifrån kom det? Jag orkar inte springa längre igen! Stanna! Lejon, hör bra! Det kom därifrån! Då går vi dit. Vi flyr över kärna. De får in kom i kapp oss. In i kärna. Henen finns det mycket fisk. Höga, höga. Harr och storöring. Och vad det är vackert. Men nu, mina barn, nu har vi bråp. Kan ni se en stock någonstans? Ja, men Pelle Gnilla, du står ju på en. Den tar vi. Ändå män känner att själv suger. Det var en gång en sjöman med mössan käkt på svaj. Hans namn var Axel, ändå männeman med randig blå kavaj. Snälla en dummen, tyst nu. De som jagar oss får inte hör. Viskbärre. Stormen skakar mast och tåg. Hör stormarna syn. Farväl, farväl. Hör tjusande Jens. Vi träffas väl snart igen. Farväl, farväl. Hör tjusande.
piraten Pelle Gnillot bor på havets botten, kapten, och tror att han är på månen. Hinn i kapp oss. Ska jag inte få lek med er någon länge? Släpp leksak när det är min och Camilla! Hejsan Jens! Här är vi! Shh. Jädrarna Nacka! Jag har fått napp! Vad i fridens namn är det du, och underbart, och skattkista har du med. Men nu blir det brått. Ja, bland glass! Snälla Dunderklumpen, jag vill ha en glass. Jag vill nu! Var ensam, då dansar jag på det här viset. Ensam Dunderklumpen sjung på hennes stumpen. Aldrig lekt med någon, därför blev jag som en sorts vagabond. Nu har jag tagit det. Och varför jag har TG, det är för att få vänner. Hör du, får jag dans med dig, lejonet? Och med dig att åka? Men vem är du? Men vad har du gjort i hela ditt liv när vi var ensam? Ja, men då ska jag ta och tala om. Men först må jag ha en orkester. Pelle Gnillot, du kan väl spela munspel? Och Docka, du kan spela spindelväv. Ja, och en dummen, han kan spela hammar och spik. Och lejonen, du får spela på såga. Bravo, lejonen, bravo. Ja, och själv spelar jag på stubban och så dansar. 1, 2, 3, 4. Jag är 42 år gammal. Men jag kom ihåg när jag var 2 år. Och 10 år och 32 år gammal. Har du förstått? Jag sa inte det. Jo, jag menar att jag är all de människan jag hade varit för. Ja, ibland. Då känner jag mig som en ettåring. Och då gör jag sonen. Och ibland, då blir jag fnittrig som en femåring. Och ibland, då kan jag vissel som en treåring på det här viset. Och ibland, då kan jag bryta en gren som en 30-åring. Och ibland, då skjuter jag med slangbälla som en 10-åring. Och jag kan ryta undan gubbar som en 40-åring. Och jag kan leka med nalle. Och jag kan slåss med björn i skogen. Har ni förstått nu då? Jo, jag menar, jag är all dem jag har vet förut.
Ja, så var jag när jag var ensam. Tillägt med mig själv. Femåringen inom mig, han blev som 40-åringen. Ja, jag var 42 olika människor. En för varje år jag hade levat. För jag var så ensam. Men nu har jag ju er och är aldrig ensam mer. Med Dunderklumpen skaka glatt på gumpen, spela på någonting, allting genom kring. Låter någonting bli glada stömmar. Känner du dig trumpen? Lek med Dunderklumpen. Hej Pilt, jag är den flygande skånska polishumlan. Kan du gå på två händer? Jag kan gå på en hand. Jo, man skulle ha blivit polishelikopter egentligen. Humlan anropar chefen, humlan anropar chefen. Här är han. Hej humlan, har du sett något? Ja, det har jag säkert. Och det håller? Nej. Alltså det. Ja, hej då. Chefen, nu får du allt rulla på puttingen. Vänta. Titta på det här trädet här. Här ska ni få se på världens cirkusartist. Ja. Vad ska vi göra, Dunderklumpen? En dummen vill hänga med. Nej, en dummen. Nej, det vill han inte. Thank you.
Det var midsommarkväll i Jämtland. Och det var alldeles stilla. Himlen och fjällen och skogarna speglade sig i det klara vattnet. Och solen ville aldrig gå ner. Det här är sjön. Det här är ön. Det här är landet där allting kan hända. Kaffe. Ja, tack. Gärna det. Åh, vad skönt. Du, har du tagit in några blommor? Nej, jag tänkte göra det, men så var det så mycket humlor, de där söta vita nypomlorna du vet, så jag nöjdes inte plocka in dem. Mm-hmm. Det är mycket humlor nu. Ja, det är det. Och söta. De är söta. Mm. Har du tänkt på att humlorna har en sån här liten päls på ryggen. En brun, varm päls där som kanske känns skön att ta i. Du, har du varit och tittat i barnkammaren? Mm. Camilla sov som en stock. Klockan är ju 11, men vet du vad pojkan är? Är hon 11? Ja. Ja, det är ju midsommarkväll och det är ljust. Vilken ljuvlig kväll. Tack för sockret. Tack. Sugen på socker antagligen. Där får du lilla humla. Och lite saft på det vore väl gott så det blir sött och fint. Var bor du någonstans? Bor du i en blomma här i skogen? Nej, jag bor i Skåne egentligen, men jag har flyget fel alltså ledes. Du, humlan, flyg upp och spana efter Jens, är det bussig?
Ja, här får man min sannes lita. Men okej, jag hänger väl med dig. Här får man ju så söt och god mat. Åh, vilken båt. Jag som blir så sjuk bara när jag dricker vatten. Chefen, jag har sett dem. Jag såg en mystisk båt med skumma figurer. Och Jens på en flotte med en killing. Och de jagar varann över sjön. Följ mig, chefen. Okej. Tänk att allting ska hända mig. Jen! Kom nu! Jen! Vem är du? Ändå men tror att han är jultomten, att vi är julklappar i hans säck. Lyckligt är barn som får mig. Jag vill ha glass. Jag vill. Köpa glass i skogen. Hallå då, pannkakan. Det här kan bli farligt. Jag vill han kanske åt mina brallor. Utan mina fantastiska brallor är jag värdelös. Jag vet precis var vi är. 150 grader mot nordväst eller nästan tvärtom. Jag stoppar en sån här värmometer i mull. Och jag ser att pulsen är 2 miljoner grader. Och jag är inte klok. Men vem är du som bär på det tokiga gänget? Du är rolig, men vem jag är. Jo, det ska jag berätta för dig. Det är Dunderklumpen ifrån Dunderklumpen. Det är ett jämtländskt fjäll. Och varenda kväll, fast jag var så snäll, var jag så ett. Du är törstig också, ja.
Ät nu då. Han verkar hungrig. God mat här. Jag ska bara kolla hans varma bruna päls. Vad mjukt och fint. Äntligen. Äntligen ska jag få leka. Takna små gull. Oh, vad liken vad de ser god ut. Åh, vad fin han är. Mitt hjärta pinglar. Jag måste känna på det. Hej, ge Dunderklumpen. En dummen tror att den där näsan är en morot. Hummaligen, du var en rolen. Dig vill jag ha. Ta en sån fin björn. Dig ska jag blåsa liv i. Nu föddes jag och jag är jätteglad. Men säg, vem är du? God dag. Oj, du var en god liten krabat. Har du för stora byxor? Jo då, dansens blir rolig han. Kom, kom du prickbyxor. Du, tänker han skäla oss? Om jag inte fryser mycket om armarna skulle jag klättra ur den här korgen. Åh, nej men se, lill docka, du får rum här i kanten. Kom, så får du sova här nere över kanten. Jag vill inte. Jo, kom nu för att sova här i kanten. Nej. Huva. Jo. Nej. Jo. Jag vill inte, jag vill inte. Jo, men snälla du. Kom nu. Annars må jag tvingda med armkraft och ge stärke. Huva lygen. Jag vill ha godis. Ja, det ligger nybakat tunnbröd längst ner i kanten. Nej, gör inte alls. Jo, det är sant. Det tror jag inte. Jag kan väl titta efter då. Åh! Det är så otokigt det.